mitten och nu får ni hjälpa så att han vill höra lite om hopparna. Den gröna. Min. Ja. 74 kubikare. Mm. Visst var det Montana? Ja. Ja, en Montana. Hur många är de med? Vad är det för lack? Candy grön. Toxic. Mm. Är det något mer gjort på en hjul eller så? Är det original? Romeo pipa. Ja, det är en Romeo pipa från Portugal. Mm. Det är en kille som bygger piper. Det är en specialbeställd pipa till Pörskildadona då. Och det är jag som har byggt motor, porta cylinder. Och den går väldigt bra. Mm. Nej, det väntar, den där hade jag inte porta. Det var Tiveden som hade porta där. Mm. Och jag hade finjusterat den efteråt, så var det. En bromsad? Nej, vi satt ut och diskuterade om det här med bromsning faktiskt. Vi var ute och åkte fortåka gäng idag. Och då har vi mopeder från 18-20 hästar och en som hade 14 på bromsbänken och åkte fortast nästan oss allihop. Både axmässigt och hastighet. Ja. Så det är ibland är det inte bänkpapper som avgör, utan man ska ställa sig på. Det kan ju vara den som rider på gasen också som inte tar. Ja, det ska vara att gäng ringer som inte rider på gasen, kan jag säga. Okay. Ja. Jag har inte bromsat den ännu. Första gången jag körde den var ju igår. Ja. Premiärtur. Det är en trevlig karaktär på Gilladone och Lindarna. Mm. Beroende på hur man portar dem då. Mm. Jämför det, han var ute och testa min nu, för jag har en som är snällt portad. Mm. Då får du ju ett bättre. Mm. Och hastighet på så vis. Man får välja lite grann vilken karaktär man ska ha. Ja. Det är skillnad att ha 190 grader eller 204 grader på alla. Ja. Sen vilken pipa man har då. Ja. Den röda. Den där som. Det är jag som har byggt motorn på den. Ja. Men moppen kan han prata om. Ja. Ja. Prata om en moped som jag vet inte. Vad är det för? Det är en Push Racing. Ja. Den är lite ombyggd i alla fall, säger jag. Ja, det är den. Fränt bakljuset. Ja, men det är noga uttänkt, eller vad man nu ska säga. Kanske inte det heller. Mm. Det är Magnus som har byggt den och jag har varit med på sidan om. Ja. Och vad är det för lack på den där? Det är en Candy Apple Red. Mm. Är det någon massa lager klarlack förstås? Ja. Som sagt, vi var ju ute i sista sekund med det mesta. Ja. Ja, nej. Kul att se något snyggt. Innan man ser. Det är små detaljer som man försöker, men ja. Framlampan till exempel. Ja, lite speciell. Bara frågan om hur mycket lyser när det är mörkt. Just nu är det inte riktigt framprövat. Nej. Det lyser i alla fall. Ja, själva dödskallen lyser rött. Ja. Eller? Ja, det är flera färger. Ja. När jag hittade den så kände jag, men det där, den måste jag. Sen har vi ju fått kapa ner den, för den var mycket, mycket bredare. Ja. Den var lite mixed. Men... Ja. Ja, nej. Den är riktigt svår. Ja. Vad är det för cylinder då? Ja, det får du fråga motorbyggaren om. Motorbyggaren. Res dig upp. Ja, det här är också en fyrväxlad pushmotor då. Och sen fick jag för mig för ett år sedan att jag skulle samla alla årtionde cylindrar. Då fanns det Autisa, Metrakit och sen kom Gillardonen då. Mm. Det är de tre som man kunde köpa över disk från, kan man säga, 80-talet till idag då. Mm.
Men då köpte han den här motorn av mig nu då. Jag skulle ha någon motor till Mälta här då. Så det är en metraket med stora spolkanaler då. Mm. Det fanns även med små spolkanaler, 74 okay. kubik. Ja. Så att, sen sitter det ett HP 1 tändsystem på honom så att det blir en fin åkmotor. Mm. De är väl på en 10 hästar kanske, original. Ja, då ska vi räcka till ganska bra. Ja, ja. De är stark och fina register, cylindrarna. Ja. Så jag byggde 3 motorer innan de älta här. Så där och där och där. De har haft fullt upp. Men det där går riktigt bra. Ja. Ja, men det är bra det, ja. Och vilka är ni då? Var är ni ifrån? Vi är från Östersund. Promopeds Östersund. Ja. Bra att veta för dem som inte vet. Ja, nej, men vi gjorde en klubb för många, många år sedan. Faktiskt, så att det är lite skoj. Vi har körningar hemma i Östersund och på onsdagar. Och så brukar vi åka lite på lördagar och sånt här också. Då. Ja, när vädret faller på då. Ja. Lär det ur och skur? Nej då, nej då. Vi vill helst åka när det inte regnar. Ja,